Compare rival drivers with thrilling onboards at every stage of the rally. Get WRC Plus now. Seks venstre på loss, har det belongen i blitt. 200. Halvt høyre på grønn, 100. Seks venstre, har det belongen, hold inn i grønn, 50. Smal fem høyre, minus. 80. Grønn, 120. Lite grønn, 100. Långt grunn over topp, 40, grunn 50, kort 60 høyre minus, 80, långt grunn 60, 60 høyre minus, slipper litt over grunn ut, 200, kort 60 høyre minus, og åpner 30, og nyper kort 50, lås på grunn 100, 6 venstre pluss, nyper kort 680, 4 venstre over grunn, så åpner litt 60, kort 4 venstre over krøn, 30, kort 3 høyger, 50, 3 høyger minus minus, 50, kort full venstre pluss, 40, kort 4 venstre minus over krøn, øppner den på kort 4 minus minus, 30, 4 høyger minus, hold inn på krøn, 20, 5 venstre, 40, nyppet 10, 20, 3 høyger pluss, hold inn i krøn, 40, kort 6 høyger minus på krøn, 60, 3 venstre over krøn 30, 4 høyre minus, hold inn, 20, 3 venstre pluss, 40, 4 høyre minus, hold inn, som øpner, til midt på krøn, 70, 4 venstre minus, minus, hold inn, 20, 3 høyre, som øpner, 95 minus over krøn 30, 95 kort 4 minus, minus, don't, 25 venstre, 95 kort 4 minus, kort fra høyre på krønn, 30, smal 4 venstre minus, hold inn på krønn, 80, smal kort 4 venstre minus, over krønn, 40, 4 høyre over krønn, 50, nyper smal 3 minus, over krønn, som øppner, 40, 3 venstre pluss, som øppner, 40, smal 3 venstre, som øppner over krønn, 30, 3 høyre pluss, 40, 5 venstre over krøn, 20, nyper kort 5, minus 30, høyre på slow krøn til smal 4 venstre, minus minus 50, kort 6 venstre pluss i 4 høyre minus, som nyper, hold inn på krøn 30, kort 5 venstre pluss 70, kort 5 venstre pluss i slow, 5 høyre pluss 23, venstre pluss 30, nyper kort 30, 4 høyre minus minus 30, nyper smal 3 minus 40, full venstre pluss over krønn, 20, 94 minus minus, som nyper litt hold inn til 3 høyre pluss over plass, til kort full venstre pluss på krønn, 80, lite krønn, 34 venstre minus, hold inn over krønn, som øppner 40, nyper kort 4, hold inn i krønn, i 6 høyre, 30, nyper 4 over krønn, 30, kort 6 venstre pluss på krønn, kort 3 høyre pluss, kort 6 venstre pluss over krønn 30, smal 4 høyre minus minus over krønn 20, nyper 3 pluss pluss, til 3 venstre pluss og nyper 10 over krønn, øppner, nyper kort 5, kort 6 høyre minus på krønn, kort 6 venstre pluss til 6 høyre minus, øppner halvlom og linn på krønn 30, kort 6 venstre minus og linn 30, slå kort 6 høyre minus 30, smal 4 venstre minus, 20 smal 4 høyre minus og inn, 50 kort 5 høyre, 20, 4 venstre, 4 høyre minus, minus, halvlom, 30, kort 5 venstre pluss, 40, kort 4 venstre pluss, på krønn, hold inn 30, kort 6 høyre på krønn, 20, kort 5 venstre minus, når holdt det til strøtt, 25 høyre på krønn, 40, krønn, 30, kort 6 venstre minus, 60, kort 6 høyre i slow krønn, 40, litt igjen, kort 4 venstre, 60, kort 5 venstre, hold inn, til 4 høyre minus, til krønn i 5 venstre, som nyter minus 30, kort 4 høyre på krønn, til smal 4 venstre minus minus, har det til lång, 30, 4 høyre, som nyper tidlig smal 30, krønn 50,
tre höger minus minus som ligger på till oss. Till grön 40. Fyra vänster minus, nyper tre över grön 60. På fyra höger över grön och in 30. På fyra vänster till oss. 40 mitt på grön 20, kort 6 höger 30, kort 5 vänster plus. Det lite hopp. 40 5 vänster betyder 4 över grön och linje över grön. Till grön i 6 höger minus 20, kort 5 vänster på grön 30, höger på grön 50, kort 4 vänster plus och linje i kort 5 höger minus. Till 5 vänster plus öppnar 40 på kort 6 minus och linje till kort 5 höger plus över lite hopp 50. 5 höger minus över grön nyper lite, lite hopp 20. 5 vänster plus öppnar 40, nyper på 5 minus, upp till in på grön 20, 5 höger plus, halvlång över grön, nyper lite på lin, på grön 30, 6 vänster minus, som nyper stå kort på lin, grön 30, kort för höger minus, 50, 5 vänster och lin, 40, 6 höger minus, 40, smal 4 vänster minus, håll in ut, 70, 5 höger 40, kort 5 vänster minus 50, lite grön 40, 3 höger plus över grön dom. Till vänster på grön 40. Kort 6 höger plus, till kort 6 vänster över lite hopp 60, kort 7 vänster plus på grön 40, 6 höger 40, lite grön 40 vänster på grön 20, smål kort 5 höger minus 30, kort 4 vänster och lin på grön, till full höger plus, håll in på lite hopp 30, grön på kort 6 vänster, 20 kort 4 höger plus till väggdelen, till 5 vänster plus om ni får lite om 20, 4 höger minus minus, till 5 vänster halv lång, håll in över grön ut, 40 kort 5 höger, till 5 vänster, så ni får 4 plus över grön 30, ni får slå kort 4, till 4 höger minus minus, till upp 3 vänster, ni får 10 minus, till kort för höger 50, fem höger över grön i mitt på lite hopp 40, vänster på lite grön 20, kort 5 höger 40, kort 5 vänster till 4 höger minus, håll in 30, 4 vänster minus minus, så öppnar 30 och mycket kort 4 minus 20, 3 höger plus halv lång 30, kort 6 vänster minus 50, kort för höger plus 40, 6 vänster plus halv lång och lite över lite grön, lite 5, över lite grön till 5 höger över krön som öppnar över krön och nyper 6, 120 kort för vänster plus över lite hopp 40, kort 6 höger plus 50, 5 höger minus över krön som nyper 4 plus som öppnar över krön 40, smal 4 vänster minus och in på krön 30, kort 6 höger på krön 40, osynlig vinkel höger över krön i vägdelen 50, 6 höger över krön 30, 6 vänster minus som öppnar till mitt på lite hopp 40, kort 6 höger minus över lite krön 40, vänster på krön 34 höger till 6 vänster plus över krön 70, höger på krön i kort 6 vänster minus till 6 höger som öppnar lång, håll in på lite krön 40, lite krön 20, lite igen från vänster minus 30, krön 50, 6 höger minus, håll in 80, 6 höger minus minus 40, halvlång krön 80, mitt på krön 40, kort 6 vänster plus 80, kort full vänster plus 50, vinkel vänster plus som öppnar över krön 30, och nyper kort 4 plus som öppnar och nyper kort 5 i 6 höger minus över krön 30, nyper 3 plus i krön 40, kort 6 vänster minus 40, 4 höger minus minus, håll in över krön till 6 vänster, så nyper 5 över krön 20, nyper obs 4 minus minus i krön 40, krön 20, 3 höger minus, håll in till kort 5 vänster, till krön 60, kort 4 höger minus minus till kort 5 vänster plus 30, kort 6 höger plus på krön 60, kort 5 höger 30, kort 6 vänster plus i krön i 6 höger, så ni på kort minus och öppnar i krön, slå 70, upp 3 höger minus minus, krön i upp 3 höger minus minus, kort till vänster plus som öppnar 30 och ni på halv 2 i vägdelen
stille 5 höger plus och in 40. Kort 5 vänster 30, 4 höger minus över knun 20. Kort 6 vänster plus, kort 6 höger, kort 6 vänster plus till kort 6 höger till 6 vänster 40, 9, 50 med grön och in 80. 5 vänster håll in. Slå 40, smal kort 4 höger plus över knun 50. 5 vänster halv lång, in i krön 60, 6 höger 90 minus över krön 50, höger över krön 60, smal 5 vänster plus håll in 40, krön 100, 6 höger håll in till lite krön 80, kort full vänster plus plus över lite krön 120, 6 vänster 40 90 minus över krön 50, lite smal 4 plus i bro. I 5 höger plus 50, lite krön 30, kort 6 vänster plus 120, vänster på krön 60, vänster på krön 30, halv 2 vänster, 2 höger minus vägdel 80, krön 6 höger, håll ut 40, krön 50 plus 40, vänster på lite krön 30, kort 6 höger plus 40, kort 6 vänster 50, krön 120, höger över halvlång krön 40, 6 vänster 100, full vänster plus plus halvlång i krön 150, 6 vänster 60, lite krön 40, 6 vänster plus 80, halvlång krön i 4 höger 30, litt til 4 vänster håll in 70, 5 höger 80, krön 40, 6 vänster 60, 6 höger minus håll in, öppna 40, så går 6 minus över krön 50, mitt över krön 60, 6 vänster 40, nyper kort över krön ut 60, 5 höger minus 180, 5 vänster plus, öppnar 50 och nyper 5 som nyper litt 50, 6 höger minus 100, 6 höger över topp håll in 250, 6 höger plus 40, 6 vänster plus 60, nyper minus halvlång 50, 4 höger i vägdelen. Kort 6 höger plus över krön 100, krön 60, kort 6 vänster minus över lite krön gröft in 50, 6 vänster halvlång över krön 50, 6 höger över krön 70, kort 6 höger minus över krön 80, kort 6 vänster öppnar lång över lite krön 40, nyper 5 i vägdelen som öppnar och nyper litt 50, höger på lite krön 40, 5 vänster plus och linje över krön 50, kort för vänster plus till krön 50, 6 höger till krön 50, lite krön 30, 6 höger minus håll in till lite krön till 6 vänster halv lång håll in till mål och krön 100, closer, tougher, breathtakingly real. This is WRC Plus. More non-stop rally action, live and on demand. Compare rival drivers with thrilling onboards at every stage of the rally. Follow your favorites live with real-time tracking. Get full HD highlights of each rally, anywhere, anytime. All for just €4.99 a month. Get WRC Plus now.